Hej på er allesammans och varmt, varmt välkomna ska ni vara till Bingolotto Express, dag 3 i våran mars-special. Jag heter Fredrik Wingbro och de kommande 25 minuterna ungefär har vi laddat upp med ett riktigt härligt toppenprogram till er, minst sagt. Vi bjuder på inte 3 bingospel, för det är ju mars-special, så det är 4 stycken bingospel här ikväll. Massa härliga extravinster, vi har ju då bland annat i slutet av programmet, oavsett om man har en vinst eller en nitlott, så är det 2 vinnare som vinner 500 kronor. Bara en sån sak du. Och får man bingo så har man ju dessutom chans på våran underbara Express Julia, där högsta vinsten är 50 000 kronor. Det hade varit mumma och någonting att sätta tänderna i. Jag hör att våran kära lille pianokille Perra klinkar fint här, och det gör han för att det är den 16 mars idag och Herbert och Gilbert har namnsdag. Mm. Så bra val av melodi där, Perra. Ja, Herbert och Herbert, varför inte? Det är nära. Väldigt härligt. Så se till att passa på att införskaffa er en lott. Vår lottbutik har öppet i ungefär 1 minut och 50 sekunder till, så det är absolut inte för sent att kanske hitta en vinstlott, och det hade vi inte varit fy skam. Varje lott kostar 25 kronor, och för er som är med för första gången och spelar och undrar vad är min lott då? Jo, den kommer upp per automatik sen när bingospelen drar igång här. Det är många som skriver låtar här redan, och ja, det är ju lite önskekväll kontra lite eldsjälsgala fokusering ikväll, Perra. Amen. Så att det finns delvis en färdig spellista, men du har några luckor kvar, va? Ja, några. Ja. Så att, som sagt, fortsätt att skriva låtönskningar här till Perra. Och vid spakarna så står ingen mindre än den makalöse fantastiske André. Och jag inser att jag kan inte ditt efternamn. Jag heter ju Laos som landet så gott. André, stavas det med O också? Det gör ju det. Ja, det gör det. Snyggt efternamn. Kul att träffas, Laos. På tal om musik, har du någon favoritgenre så liksom som du uppskattar lite mer? Jag gillar ju elektroniskt väldigt mycket. Ja. Men också ballader. Jag är väldigt svag för ballader. Alltså. Ja, men en elektronisk ballad är alltså det bästa man kan hitta med dig då. Mycket bra. Och ni i chatten här då, som sagt, här ser vi det här. Moving on har ni skrivit lite som förslag, och lite andra är det här. Perra håller uppsyn hela tiden. Men jag är också lite nyfiken på vart i landet befinner ni er. Skriv jättegärna det så jag vet var ni sitter. Och jag håller tummarna för att det är någon från, ska vi säga, Bromölla idag. Vi har Bollnäs, vi har Lysekil, vi har Tyresö, vi har 2 André, det är helt riktigt. Skutskär, Frösön, Banny hade vi där, Orust, Göteborg, Tidaholm. Jag har inte sett någon Bromölla här än så länge, men Höganäs, är inte det ganska nära? Jag kände att mina geografikunskaper svek mig lite där. Skene, Borås, Kramfors med Tim Olsson, härligt, Alfta, ja. Ett toppenställ. Hela Sverige är med oss och spelar Bingolotto Express, precis som vi vill ha det. Och nu är det dags att göra det som jag precis sa, spela Bingolotto Express. Vi ska sparka igång här med kvällens första bingospel. Och Perra Strandberg, vad bjuder du oss på? Jag ska ta, i och med att Martin Stenmark ska vara med på Älvsjöskalan, så kör jag Martins mest populära låt som heter 7-milakliv. Åh gud vad fint, och Älvsjöskalan kommer vi prata lite mer om senare. Men nu är fokus på ettans bingo, högsta vinsten där är 500 kronor. Jag säger till alla stort lycka till, och vi inleder med Niklas 34. 3-4. Ivar 23. 2-3. Bertil 10. 1-0. Bertil 2. Renkel 2. Gustav 53. 5-3. Bertil 1, en etta. Niklas 44, 4-4. Olof 74, 7-4. Och fantastiskt fint spelat av Perra här. Ivar 19, 1-9. Niklas 35, 3-5. Niklas 42, 4-2. Där kom några första hjärtsymbolerna här. Ivar 24, 2-4. Många som bara är en ifrån bingo nu här, då håller vi tummarna. Niklas 45,
4-5. Ivar 25, 2-5. Bertil 12, 1-2. Blått hjärta där av Kattis Kristen, det var fint. Niklas 39, 3-9. Olof 63, 6-3. Gustav 56, 5-6. Olof 68, 6-8. Rasar din hjärta här nu. Olof 70, 7-0. Bertil 7, en enkel 7-a. Och där tar vi kvällens första paus och njuter som sagt vidare lite av Sjumilakliv av Martin Stenmark. En av de artisterna som kommer vara med på Eldsjälsgalan ikväll. Men mer om det blir det lite senare här. Och oj vad kul, skrek Bingo där. Oj vad kul, säger jag. Nu hoppas jag att fler har kul när vi tar ettans Bingo i mål. Gustav 54, 5-4. Olof 65, 6-5. Bertil 8, en enkel 8. Niklas 40, 4-0. Malin Sö har fått Bingo också, stort grattis. Olof 62, 6-2. Bertil 14, 1-4. Bingo på upp och på Davides och Suma. Bertil 11, 1-1. Och där, hörni, var kvällens första bingospel oss till ända. Stort grattis alla ni. Banny fick Bingo där på slutet också. Stort grattis alla ni som fick Bingo här i kvällens första bingospel. Men häng inte läpp, det är ju fortfarande 3 bingospel kvar. Ni som inte fått det ännu. Men jag tycker vi tar och tittar lite på några av dem som fick Bingo här i ettans Bingo. Och då har vi Davides från Göteborg, upp från Båstad och Ann-Marie J från Ängelholm. Stort grattis till er. Sen är det ju så trevligt här i Bingo Lotto Express att efter ettans Bingo så har vi också en extra vinst att dela ut. En som har fått Bingo där vinner ytterligare 500 kronor. Och den här extra vinsten går till Joja från Norrköping. Joja, det var ett gatt namn. Jag började nästan prata med göteborgska när man sa Joja. Jättefint i alla fall. Ja, det var så härligt. Någon skrev här tidigare i chatten här att man plockat blåsippa och sånt. Och vi lämnar ju nu en tät OS-tid bakom oss. Vi har haft både vinter-OS och sen så har vi haft Paralympics, vinterparalympics därefter. Men nu lämnar vi det och välkomnar våren. Och OS, alltså oavsett om det är vinter eller sommar, jag tycker det är fantastiskt. För att där så får man se sådana här sporter som man inte ser så ofta annars. Och vi har faktiskt fått en liten fråga, en liten hälsning från en person som sysslar med just en sån här sport. Kolla här. Hej, jag heter Axel och kommer från Göteborgs fäktningsklubb. Jag har en fråga till er. I fäktning finns det 3 olympiska grenar. Det finns värja och florett, men vad heter den tredje? Svara i chatten. Tack ska du ha, Axel. Ja, hörde ni frågan här? Det finns 3 olika fäktningsgrenar. Värja, florett och så en tredje. Är det någon som kan det så skriv det i chatten helt enkelt. Curling gissar Tim Olsson på. Nej, det är ju inte riktigt rätt här. Det här var svårt. Jag får nästan slänga iväg en ledtråd kanske då. Sabla svår fråga, eller hur? Ja, lite svår. Jag kan inte. Jag är glad att jag slipper svara. Ja. Nu kom slägga. Där, Kaja 554. Sabel är helt rätt. Bra jobbat. Ja, slägga, det tyckte jag var roligt. Ja. Fint att fäktas med en sån. Ja, intressant. Curling nästan ännu roligt. Ja, det är också väldigt bra. Nej, ni är fantastiskt bra, hörni. Bra jobbat. Det kommer, ni får vässa era fäktningskunskaper för det kommer komma mer av den varan lite senare. Men nu så tar vi och sticker vidare till tvåans bingo tycker jag. Och vad bjuder du på pärlan? Det var Miss G. Järvs, du sitter där hemma och önskat Små lätta moln av Pugh Rogefeldt. Jag tycker det är en jättefin låt så jag spelar den. Bra val. Ja. Sätter vi igång den till tvåans bingo då. Och i tvåans bingo så har vi en högsta vinst som är på 1000 kronor. Nu säger vi stort, stort lycka till.
Niklas 42 42. Ivar 20 20. Bertil 11 11. Gustav 58 58. Många som vill se din glitterskjorta igen, Per. Ja, jag ser det. Olof 64 64. Vågar du lova att den sitter på imorgon? Ja, jag lovar det. Härligt. Niklas 32 32. Ivar 29 29. Niklas 37 37. Olof 61 61. Fäktas med duttpenna. Ja, det kan ju vara någonting. Ivar 30 3 0. Får inte ta i för hårt så någon dött. Bertil 6 enkel 6. Bertil 1 en enkel 1. Niklas 41 4 1. Pugg bor här på ön. Ja, då gissar jag att det är Gotland då. Olof 65 6 5. Om jag minns rätt solen. Olof 74 7 4. Bertil 10 1 0. Niklas 35 3 5. Gustav 47 4 7. Olof 70 7 0. Där tar vi paus här även i tvåans bingo. Är det nya att spela för första gången, kanske köpt fler lotter än en, passa då på här att swipa igenom och se hur ni ligger till på samtliga lotter. Och som sagt, hör ni ett dunk-dunk-ljud, då har ni fyra i rad. Och då kan ni göra en sån här fin hjärta som många gör i chatten för att symbolisera det. Jättetrevligt. Nu vill jag börja läsa bingo här istället. Så att vi fortsätter med Olof 63. Och Pjåpen har fått bingo. Grattis där. Olof 63 alltså. Bertil 7. En enkel 7. Ivar 27. 2 7. Niklas 33 3 3. Och Aftonmys har fått bingo. Och även Anar. Niklas 40 4 0. Stort grattis till er. Grattis även Superwoman. Niklas 38 3 8. Bertil 3 en enkel 3. Ivar 21 2 1. Grattis Anjogos också. Ivar 17 1 7. Niklas 39 3 9. Olof 75 7 5. Och där, hörni, ljöd gonggongen för kvällens andra bingospel. Vi är nu halvvägs in i den här kvällen. Vi har fortfarande lika mycket roligt kvar. Härligt. Ja, bra spelat också, Berra. Tack. Jag tror att de blev nöjda, ja. Även där i chatten, några tittare. Vi tar väl och tittar på några vinnare här då också från tvåans bingo. Och vi har vinnare från Kärna, från Torslanda, från Älvsjö och från Eskilstuna. Pam, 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 pam. Stort grattis till er. Även i tvåans bingo så har vi en extra vinst på 500 kronor att dela ut. Och den går här till Superwoman från Vegby. 500 kronor rätt in på spelkontot så fort det här programmet är avslutat. Stort grattis där, Superwoman. Ja, hade ni fullt upp med duttar nu i tvåans bingo eller har ni putsat vidare på era svärdkunskaper? Det är nämligen dags att ta och att vässa till dem i sådana fall, för det i quiz time nämligen. Så att luta er tillbaka, för alla de här frågorna har lite med svärd att göra. Och jag tycker vi tar fram den första frågan på en gång faktiskt. Vem är Don Diego de la Vegas alter ego? Känner ni igen det namnet? Alternativen dyker upp här. Och ni klickar på det ni tror är rätt. Är det D'Artagnan, Don Quixote, Zorro eller Jack Sparrow? Klicka på det alternativet ni tror är rätt.
Don Diego de la Vega. Ett väldigt vackert namn. Ska vi ta och titta hur ni har tyckt till här. Och det är ju 62% av er som hade full koll på att det är Zorro som är rätt svar där. Don Diego de la Vega. Anthony Hopkins och Antonio Banderas gestaltade honom i filmen. Bra jobbat! Svärdfråga 1 har ni klarat av kollektivt. Vi kliver vidare in på fråga nummer 2. Nu är lite mer fokus på dryck här. Vad kallas det, alltså öppningsmetoden, när man använder ett svärd för att slå bort korken på en mousserande dryck? Vad kallas den? Och alternativen är sabrera, sabellera, garrotera eller dekantera. Ja, det är väl lite klurigt. Knivigt. Knivigt var det, exakt. Mm. Har du gjort det någon gång, Per? Nej, sabotera tycker jag ska heta. Ja, det skulle det kunna vara, för man är ju ibland sönder den. Här ser vi det gott i alla fall. Och 64% av er hade också koll på detta att man sabrerar. Gör man förmodligen då med en sabel också. Så det hängde ihop med första frågan där. Absolut. Ja. Ni har klarat av mitt svärdquiz här bra än så länge. Men nu är det dags för tredje frågan. Och då tar vi oss lite tillbaka till ungdomen. Min ungdom i alla fall här. Frågan lyder så här. Vilken turtle har svärd? Mm. Och alternativen är... Är det Donatello, Leonardo, Michelangelo eller Raphael som har ett svärd som vapen? Jag ser om ni kommer ihåg innan Turtles. Det var ju min barndom i mitten på 90-talet där. Har ni koll? Ja, 13% av er hade i alla fall koll på att det är Leonardo. Det var 22% trodde att det var Michelangelo, men han hade sån här nunchak, så här pinne, kedja, pinne, vapen. Leonardo hade samurajsvärd. Men ja, 2 av 3 rätt klarade ni här skulle jag säga. Bra jobbat allihopa. Många av er som skriver att ni hade rätt här, så då extra guldstjärna till er. Nu ska ni få duttstjärna istället här och sätta igång med treans bingo. Och vad bjuds vi på, Perra? Det var så pass mycket önskningar igår där. Vi körde just en 70, 80, 90, 90-tals tema. 80-talet var mycket önskningar. Så jag kör 3 stycken 80-talsdänger helt enkelt. Som kul. Alla känner igen, jag lovar. Ja, men superhärligt. Och ni skriver såklart i chatten om ni känner igen dem. Nu sätter vi igång med treans bingo. Högsta vinsten där är 2000 kronor. Stort lycka till. Gustav 50. 5-0. Ivar 18. 1-8. Olof 62, 6-2. Helt riktigt solen där, det är final countdown. Olof 72, 7-2. Bertil 5, en enkel 5. Gustav 52, 5-2. Ivar 19, 1-9. Niklas 43, 4-3. Ivar 29, 2-9. Bertil 3, enkel 3. Ivar 17, 1-7. Niklas 36, 3-6. Olof 73, 7-3. Ivar 27, 2-7. Olof 68, 6-8. Niklas 32, 3-2. Då tar vi kvällens tredje paus. Och det är ju final countdown som ringer så fint av Europe här än så länge. Och många hjärtsymboler är det också här. Nu bytte han här. Ja. Känner du igen? Ja, den här känner jag igen. Men jag ska inte säga någonting här, utan jag tycker att ni i chatten får skriva om ni hör vad det är. Samtidigt som vi tar kvällens tredje bingospel i mål. Gustav 48, 4-8. Gustav 58, 5-8. Niklas 35, 3-5. Och bingo på Malinsö och bingo på Banny. Niklas 31. Small Town Girl. Det är ju inte riktigt rätt titelsolen, men det är rätt låt. Bertil 8. Enkel 8.
Olof 74. 7-4. Grattis också Anla. Olof 67. 6-7. Och bingo på Kisselil. Olof 61. 6-1. Snyggt där Francis. Don't stop believing med Journey naturligtvis. Ivar 28. 2-8. Där gör gånggången för kvällens tredje och sista bingospel här. Ursäkta att jag skrattade till, men Larsson med Z skrev Börje Sprängsten i chatten. Jag vet inte vad det betyder riktigt. Nej. Jag hinner se att det står bingo på väldigt många här också. Brickan har fått bingo, Salv har fått bingo. Många som har fått bingo här. Kul, kul. Ja, bra jobbat och bra låtval här också. Tackar. Två riktiga favoriter från 80-talet, ja, får man nog säga. Rejäla dänger. Ja, verkligen. Ska vi ta och titta på några vinnare från treans bingo då också? Då har vi vinnare Maria P. från Kiruna, Alina Falkenberg, Katrin V. Kristianstad, SJP Helsingborg och 2022 från Piteå. Där kändes det som vi nästan fångade hela Sverige på en liten vinstkarta. Bra jobbat där hörni. Även i treans bingo så har vi en extra vinst på 500 kronor. Och den tillfaller här nu Hammartjej från Kristianstad. Stort grattis där Hammartjej. 500 kronor. Grattis, grattis. Aha, det lär man sig. Det ser du. Det är bra André, tack. Ja, ja, ja. Kom han in här och besservisra lite. Börja Sprängsten, okej, fyndigt. Nu skrattar jag lite grann. Det gör inget, Fredrik. Nej, det är ingen fara. Nej då. Jag är bara lycklig och glad. Och jag är lycklig och glad också för att ikväll är det en speciell kväll, vill jag lova. Det är ju nämligen så att klockan 20.30 ikväll då slår portarna upp för årets eldsjälsgala. Och den kan man se direkt på Folkspels Facebook-sida. Hela direktsändningen hittar ni där. Ni som såg Bingolotta i söndags såg att Klara Händer då bland annat var med och gästade. Och hon är ju programledare och håller i det här. Och som vi nämnde tidigare, Martin Stenmark är med. Klara Hammarström är också med. Och det är ju där för en anledning egentligen. Det är ju för att hylla svenskt föreningsliv och de riktiga eldsjälarna där. De som utan betalning, utan någonting, ställer upp och driver det svenska föreningslivet framåt och gör det så fantastiskt som det faktiskt är. Det är en av anledningarna att jag är så fruktansvärt stolt för att jobba på det här företaget. Att allt överskott går ju till just det fantastiska svenska föreningslivet. Så missa inte det ikväll klockan 20.30. Men vi ska heller inte missa fyrans bingo. Och den tar vi nu. Och jag nämnde ju Klara Hammarström tidigare. Ja. Jag ska försöka lira hennes senaste Melodifestivallåt som hon var i finalen med. Klara Hammarströms. Run to the hills. Run to the hills. Härligt. Då blir det fart och fläkt här i fyrans bingo. Högsta vinsten där är 5000 kronor. Nu säger vi stort lycka till. Och vi inleder med Ivar 25, 2-5. Olof 66, 6-6. Gustav 58, 5-8. Ivar 27, 2-7. Olof 68, 6-8. Ivar 24, 2-4. Håller med dig gudinnan, Klara är fantastiskt duktig. Olof 63, 6-3. Gustav 56, 5-6. Bertil 11, 1-1. Niklas 35, 3-5. Ivar 30, 3-0. Niklas 40, 4-0. Gustav 51, 5-1. Olof 71, 7-1. Grattis Olivia. Bertil 3, enkel 3. Gustav 50, 5-0. Olof 62, 6-2. Och Carola SL har också fått bingo. Stort grattis till dig. Gustav 55, 5-5.
Bertil 13, etta trea. Ivar 21, tvåa etta. Där tar vi kvällens sista paus och jag inser att shit vad jag tycker den här låten är bra. Ja, ja, fin. Ja, bara växer på den hela tiden. Väldigt trallvänlig och fin. Vi fortsätter att njuta av den samtidigt som vi avslutar kvällens fjärde och sista bingospel. Ivar 28, tvåa åtta. Niklas 45, fyra femma. Gustav 48, 4-8. Niklas 37, 3-7. Bingo på Zuma. Niklas 34, 3-4. Och mat fick bingo två gånger där. Snyggt. Ivar 16, 2-1-6. Bertil 9, en enkel 9. Olof 74, 7-4. Nu rasar din bingovinnare i chatten här. Kul. Jesse Lida bland annat. Och precis när jag sa det, ja, vad hände då? Då tog det slut. Kvällens fjärde och sista bingospel är därmed avslutat. Stort, stort grattis alla ni som fick bingo här i fyrans bingo. Och bra, bra, bra spelat också Perra. Som tack alltid. Tack. Nästan så att ni ska göra applåd-emojis till Perra. För han är så duktig på det här. Jag blir glad av att stå här bredvid och bara höra. Härligt. Tack, tack. Och jag blir också glad att André har förberett en skylt med några vinnare här från Fyrans Bingo som vi tittar lite närmare på. Och då har vi Hammartjej, vi har Alicia, vi har Katrin V, vi har Mango och vi har Jess Elida. Några av vinnarna här i treans bingo. Och det var många, kom många applåder där. Välförtjänt, välförtjänt. Ja hörni, nu, ni som har fått bingo, nu är det ju dags. Nu är det ju dags för det mest spännande momentet. Om man får bingo sitter man och väntar på det här nu. Vi ska snurra på Express Julia. Och högsta vinsten är, som jag har sagt tidigare, 50 000 kronor. Tänk er det, att ni köper en lott för 25 kronor så kan det bli 50 000 kronor. Det hade varit makalöst häftigt. Vad det blir tar vi reda på nu. Är du? Bra, bra fjong på den. Jag tyckte också det. Ja. Jag bara kände att, du vet, när man spelar fotboll och får till den här perfekta volleysparken eller någonting. Lite... Kom igen nu då. Ja. Åh, har du ett varv till i det då? Jobba, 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 jobba. Den är inte så tokig, den är inte så tokig. Åh, oh, det blir 1000. 1000 kronor. Det är väldigt bra också faktiskt. Det har du helt rätt i. 1000 kronor och vem är det då som tar hem? Nu är det spännande. Kvällens högsta vinst går till Gudde från Helsingborg. Stort grattis Gudde. 1000 kronor trillar rätt in på ditt spelkonto. Härligt och bra namn det också. Haft många bra namn. Var det Jojje och Gudde och allting där. Väldigt fina namn. 1000 kronor. Stort, stort grattis. 1000 kronor ska vi också låta ut nu. Fast delat på två då. Så det är två vinnare som vinner 500 kronor var. Oavsett om man sitter med en nit eller vinstlott ikväll. Och de vinnarna är... Brickan från Björbo och Anita MAD från Trelleborg. Stort grattis till er. 500 kronor var tar ni hem där. Det har varit en fantastiskt bra kväll. Det har varit jättekul att vara här med er onekligen ikväll. Och imorgon så är det ju dags för Mars-specialens sista dag. Och då är det Annika som är här tillsammans med dig, Perra. Nej, men stämmer. Knyter upp säcken. Och dessutom imorgon så är det ju St. Patrick's Day också. Just det. Så det blir lite häftigt. Ja. Det blir lite grönt och irländskt, ska jag tänka mig. Ja, kan plocka fram lite irländska låtar. Ja, vad kan du? Floggin Molly och allt vad de heter. Whisky the Jar. Det finns lite hits där. Finns lite att välja på, ja. Men innan ni införskaffar er en låt till morgondagen så glöm nu inte att gå in på Folkspels Facebook-sida. Följ dem jättegärna och se till att titta på Eldsjälsgalan ikväll då vi lyfter eldsjälarna inom svenskt föreningsliv. Årets vackraste, bästa och viktigaste händelse. Missa inte det. Så syns vi här igen imorgon med Bingolotto Express klockan 19.00. Ha det gott, André! Ja, har det gott? Ja, har det gott. Tack för ikväll. Ja, du har varit jätteduktig. Och Perra, tack för ikväll du också. Ja. Nu går vi och kollar på Eldsjälsgalan. Och du, Martin Stenmark, ja. Ja, jag bränner av hans refräng, Las Vegas här. Kör hårt. In Las Vegas, in the neon lights,
You'll be a star if you do it right in Las Vegas. Ooh, oh. You better hold on tight in Las Vegas. I can't believe your eyes. You look and turn in the throw of a dice in Las Vegas. Ooh, oh. You better hold on tight here in Las Vegas tonight. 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 Hej! Hej då! Vi ses imorgon! Hej!